Du, jag satt på en tenta förut så jag kunde svara. Men... Rikta in på pengarna, tvättarna, hans halvblå verksamhet. Han rör pengarna i cirklar. Ja, hans lilla ängel skickades på fina internat utomlands när Nemanja blev mördad. Jag vill att du tar in. På insidan. We could start a new life together.